vi sitter i en otroligt vacker miljö. Mitt i Stockholm, Slussen och på Hilton. Och här hittar jag den här gudomliga, vackra kvinnan. Som jag skulle kunna säga elegant Pippi Långstrump. Men hon har faktiskt ett annat namn. Och hon gör massvis med fantastiska grejer. Och vi vill höra mer. Vem är du? Åh, tack fina. Alltså det var en helt underbar komplimang. Va? Alltså Pippi, hon är en av mina förebilder. Hur alltså? Jag menar hon öppnar för alla möjligheter att göra saker och ting annorlunda. Att det inte finns bara ett sätt att göra det på. Och om jag inte är Pippi, då är jag kanske Mia Denegård. I alla fall just nu. Den här gången? Ja, eller hur? Ja. Vi får se hur det blir nästa. Ja. Och du har ditt namn som företag, men också olika, ja, berätta, det är lite allt möjligt. Jag har ju olika grenar och en av dem är då Human Potential som är ett utbildningsföretag. Och där jag jobbar med och de som jag har med mig att inspirera, hjälpa och leda människor till att hitta sin potential. Ta fram det här positiva, de styrkorna som finns inom var och en av oss. Och också inte bara se dem och hitta dem utan också använda dem. För mig är det viktigt att vi går från ord till handling och gör det. Jag har haft ett sånt här ledord under många år som jag bara älskade. Och det är Nikes som heter Just Do It. Mm. Så det är, alltså ibland så behöver man faktiskt bara stanna. Och så sluta upp med allt det här. Åh, det går inte för allt det här. Cut the crap. And just do it. Och se vad som händer sen. Nu menar jag inte att man ska vara våghalsig och hoppa här och bara göra och se om man kan flyga från den här våningen. Det kanske vi kommer att kunna göra det också så småningom. Men att det finns en tid när det är dags att sluta snacka om och göra det. Och det hjälper jag och inspirerar andra människor till. På olika sätt. Genom kurser. Både i Sverige och utomlands. Och vi har en jättehärlig omtyckt kurs. Som heter Magisk framgång på kost. Där vi är i dagsläget 4 kursledare. Jätteroligt. Och det blir en ny kurs varje gång. Och det blir bara bättre och bättre. Där vi just jobbar med vad som hindrar och stoppar mig och vad det är som när jag vanligtvis stänger ner mig och tänker, nej, jag gör inte det idag, en annan dag jag gör det här. Och att man får möta det här och ha professionell uppbackning så att jag vågar ta de här stegen och gå vidare. För det är då det händer. Det är då det händer någonting. Och man tänker sig att de här rädslorna eller stoppen som vi upplever, som vi vanligtvis stänger ner oss på, om det egentligen inte är emot oss utan med oss, att det är vår gåva, att det är vår hjälp till utveckling. Så egentligen är det ju värdefulla gåvor som kommer upp, fast vi inte är vana att se dem på det viset. Vi tänker nej, och kom nu detta, eller hur, känner du igen det? Ja. Om man tittar, intressant, titta här Mia, okej, här var någonting. Här får du kanske titta på detta då. Och när jag gör det så leder mig till en enorm expansion. Om jag nu väljer att titta på det. Jag kan ju välja att ha kvar, men då händer det ju inte så mycket när jag står kvar på min lilla rupa. Så kurser och föreläsningar har ett utbildningsprogram som heter EQ-programmet, när man verkligen vill rensa emotionellt, jag kallar det för emotionella proppar. Det är gamla programmeringar, upplevelser, cellminnen, oläkta känslor som ligger och stoppar och hindrar. Berätta om din EQ-utbildning. Vad är det för någonting? Ja, den handlar ju just om att faktiskt hela och läka sig själv.
Och lyfta upp de här som vi har upplevt som motstånd och rädslor. Och då går det ju ofta tillbaka till cellminnen, nedtryckta känslor som inte har fått komma upp ut. Och de hindrar oss sen här och nu, även att det var länge sedan. Så precis när vi är på väg att ta steg närmare vår egen potential, så kommer de här gamla programmeringarna och poppar upp. Precis som, vem tror du det är? Nej. Hur skulle det se ut om du gjorde så? Vad skulle andra säga? Alla de här, jag kallar det för papegoja, att vi har en papegoja, Paxton, som bara sitter där och kritiserar och kritiserar. Och det är inte ens en gång säkert att det är min papegoja, utan det kan vara andras papegoja, det kan vara föräldrar, det kan vara annat. Så de delarna tittar vi på kärleksfullt, helas och läks det, så att vi därifrån kan gå vidare. Det också, handlar också om att minnas vem du är, att du återkopplar till din egen storhet. Och då blir jag ju naturligtvis väldigt nyfiken. Hur kom du in på det här? Vad var det som gjorde att du kom in och skapade det här? Ja, det är ju, precis. Det är ju som för de flesta av oss. Jag tror antagligen likadant med dig, att det händer någonting i ens liv. Man råkar ut för någonting. Antingen det kan vara att man blir av med jobbet, eller det kan vara skilsmässa, eller människor går bort. Att det blir ett trauma av något slag. Och för mig var det en trafikolycka. En kraftig trafikolycka för 10 år sedan, som blev en stor vändpunkt i mitt liv. En av mina stora vändpunkter. Och jag levde ett helt annat liv då. Högpresterande. Hade ett företag med fruktkorgar. Du vet, de abonnerar, andra företag abonnerar som man levererar. Personal och så här. Och det gick ju fint och bra. Men jag kände att jag ville göra någonting mer. Jag kände att jag ville bidra på något mer sätt, på ett djupare sätt. Och så tänkte jag, jaha, men hur ska det gå till? Ska jag bara säga nu att jag har tröttat på det här? Att jag inte vill längre? Jag kan inte bara säga, nej, nu slutar vi, lägger vi ner, för jag vill göra något annat. Och så i anledningen till att jag berättar det här är att jag har förstår nu, vet att jag på ett plan, hur tokigt detta kanske än verkar när man bara tittar utifrån, så hade jag ändå någonstans bett om att få kliva av tåget. Så den här trafikolyckan blev en gåva för mig. Och den bilen, jag körde alldeles för fort på motorvägen, för jag hade bråttom, vi hade små barn och jag levde ju räkna minuterna, och jag var givetvis lite sen till dagis. Jag skulle hämta dem. Och jag kvaddar och voltar runt och så här med bilen. Och den är helt intryckt. Och tror du att jag släpper taget där då? Nej. Jag ringer min man och så säger, du, jag blir lite sen. Skulle du kunna hämta barnen på dagis? För jag krockade. Så det var ju en del av ett chocktillstånd. Men och jag fick många fysiska men av det här. Och obalanser, och även emotionellt. Och jag förstod ju att det var en väckarklocka, men jag blev också väldigt rädd. För jag tänkte, gud, vad ska jag nu göra? Så 2 månader försökte jag att driva företaget ifrån sängen. Och med telefonen i handen hela tiden. Och vet du vad jag gjorde sen? Sen gjorde jag så som jag hade gjort i hela mitt liv tidigare. Sen bet jag ihop. Måla på lite mer läppstift, som jag brukar skoja om, och säga, ja, sen gick jag iväg till jobbet, för jag tänkte, ja, men jag förstår inte hur det ska gå till, eller jag förstod att jag hade fått en andra chans, men jag kunde ändå inte ta det till mig på något sätt. Så jag gick till jobbet och var på jobbet ungefär ett år.
som, ja, du vet, de här människorna man ser som säger hej, hej, jo då, allt är bra. Jättefint, trevligt, och det är ingen hemma överhuvudtaget. Ja, precis, helt dött. Och det var, ja. Så ungefär ett år gick jag till jobbet, och sen bröt jag ihop en dag. En morgon, en lördag morgon när jag vaknade, så bröt jag ihop och bara grät. Och grät och grät och grät. Och då tänkte jag att nu har jag blivit tokig. Och blev skiträdd. Riktigt rädd. Jag tänkte, det här är inte klokt. Jag har blivit riktigt tokig. Och jag som alltid var van att ha koll på mig själv. Full koll. Jag tyckte att när andra inte tyckte att de kunde bita ihop eller liksom samla ihop sig, så tyckte jag det var mesar. Och nu kunde jag inte göra det själv. Och min man och mina barn undrade vad som hade hänt. Men där blev det riktigt klart för mig att Mia, du har fått en andra chans. Du har fått en andra chans i ditt liv. Ta vara på den. Livet är här nu. Du behöver börja leva ditt liv. Och när den rösten inuti mig började väcka, så var det samtidigt väldigt läskigt. För då tänkte jag, men gud, vad är mitt liv? Vad vill jag? Hur vill jag? Jag vet inte alls hur jag vill leva. Jag tyckte inte jag hade några referensramar. Det kändes som om jag, precis som så många av oss, kanske bara har levt stor del efter vad vi tror att andra människor förväntar sig av mig. Det är inte ens en gång säkert att de gör det, men vi tror att de gör det. Och så lever vi till det. Och sen lever vi sen. Att det alltid ska komma sen, saker och ting. Och då ska jag. Men med den här olyckan så var det ju faktiskt väldigt tydligt hur skört livet är. Och hur det verkligen kan... För när jag krockade där på motorvägen så minns jag så väl att det skrek i hela mitt system. Nej! Alltså det skrek inuti mig. Jag vill inte dö. Och jag såg våra barn och jag tänkte, jag vill inte lämna dem. Och det är så himla intressant, för du säger ändå att olyckan hände, men det var inte förrän ett år senare som du bryter ihop, eller vaknar upp skulle jag ju kunna säga. Vad var din drivkraft då? Vad var det som drev dig till att ändå göra på det här sättet i ditt liv? Och du menar att verkligen ändra? Nej, inte. Att bita ihop. Det var så läskigt. Jag visste inte överhuvudtaget hur jag skulle göra. Jag förstod inte. Jag tyckte bara att jag hade frågor. Och inga svar och ingenstans. Och jag tänkte, jag gör som jag alltid har gjort. Det går nog. Och för mig är det så tydligt också hur stark den delen av en är. Eftersom den har haft... den har liksom varit styrelseordförande i ens liv. Den får ju gärna vara med, men den kan bara sitta där som suppleant eller någonting, men den behöver inte styra, men det hade den gjort. Så även att det här kom, Mia, detta är en ny möjlighet, så vågade jag inte ta den när den var där. Så då, vad jag förstår, så har du verkligen en empati för människor som kanske idag sitter i samma sits som du gjorde då. Eller till och med i den sits, vad gör jag nu? Med tiotusentals frågor. Och de här kurserna eller den här EQ-utbildningen, är det någonting som är en väg, tycker du? Mm. Ja, det tycker jag. Det är en av dem. Det är inte den, som precis som vi säger, det är ju inte den allenaråda vägen, men det är en väg som jag efter när jag blev klar över att jag verkligen skulle ta vara på möjligheten, som jag gav mig ut och utomlands och tog ifrån olika, gick olika utbildningar. Så det här är ju för mig sen någonting jag har skapat utifrån de här erfarenheterna jag har gjort. Det här är en, jag brukar säga det när folk frågar, jag skapar kurser jag själv skulle vilja gå.
Alltså, och det är olika slag. För det är en av de här djupgående bitarna. Sen blev jag väldigt klar över att glädjen hade försvunnit i mitt liv. Det hade blivit så mycket, alltså, allvar. Och med allvar så blev det något tråkigt också, att man inte kunde ha roligt samtidigt. Så det blir tydligt för mig att jag menar, vad vill jag med mitt liv? Jag vill bidra, jag vill känna livsglädje, jag vill ha roligt, jag vill vara levande. Eftersom jag inte vet någonting om morgondagen. Så det vill jag inspirera och väcka till andra människor, att vi har alla det här inom oss. Vi behöver bara få lite hjälp att aktivera det. Och det tar mig också till när vi möttes här nere i lobbyn. Vi är ju på ett otroligt vackert hotell. Och det har blivit en självklar del för dig idag att ha vackert omkring dig och lyxigt, eller hur du nu vill ha det. Men det har inte alltid varit så. Och då vet jag att du jobbar mycket med attraktionslagen. Är det därför vi sitter här och har intervjun här? Ja, eller hur? Och för att också värdet, det hänger ju ihop. Jag menar, vi hänger ju verkligen ihop om vi skiftar och tittar på oss själva ur ett energiperspektiv. Att inte mer som att här är en människa, utan man mer tänker att vi är energi. Och energi kan ju egentligen aldrig förstöras. Det kan bara ändra form. Och om mitt energi på grund av olika upplevelser från tidigare, för jag har haft ett fantastiskt bristtänkande genom livet. Och vart kom det ifrån? Uppväxten. Det kom ju hemifrån, som också hade levt i brist. Och min, som många, jag tänker på mormor som hade det väldigt tufft, och hon ensamstående med, om det nu var 7 barn. Ja, precis. Och jag menar, hon, jag minns, ser det framför mig, hon klippte upp tandkrämstuben och ja. Mm. Och att det gäller att spara, för man vet inte liksom vad som händer sen, och det kan bli sämre tider, och så spara på allting, spara på gummiband och spara på små pappersbitar och ja. Mm. Överallt. Och det här har ju också, om man tittar energimässigt, på tillitsbrist att göra. Att hålla i allting när man väl har fått det. Det är bäst jag håller i detta. Åh, jag tar den här också. Ja, åh, jag tar denna med. Ja, nu jag håller här. Ja, för jag vet inte om jag får någon mer kaffe idag. Eller hur? Och det har ju att göra med lite grann hur jag ser på mig själv och värdet. Mig. Vilken var din kopp? Jag har ingen aning. Vi har samma kärleksbasiller. Eller hur? Ja, du kan få den som är näst i. Apropå brist. Ja. Nej, finns inte. Bjud in. Ja, ljuvligt. Så... om vi tänker oss att vi tittar på det perspektivet att allt är energi. Om jag har huvuddelen av mitt fokus på, för det här är en vanlig villfarelse med attraktionslagen som jag också själv gick in i tidigare, att jag önskar mig någonting. Jag vill att någonting ska ske i mitt liv. Det kan vara saker jag vill ska komma in, människor eller omständigheter. Men min energifokus är på att jag inte har det. Det vill säga inte hur det är i närvaron av att ha det, utan frånvaron av att inte ha det. Det är en enorm skillnad. Verkligen, och det är en skillnad som i det här fallet är avgörande. Många tror ju inte på att attraktionslagen funkar, för att de har testat precis det här. Det är jag helt övertygad om. Det här var så bra. Tack, Mia! Mm. Ja, men det är klockrent. Och jag
visste inte tidigare vad skillnaden var när jag började med att jobba med attraktionslagen, och jag började med den för, är det 20 år sedan, för egen del. Och jag började, jag läste Louise Hays bok Du kan hela dig, och så har hon affirmationer där, och det blev min bibel, och jag bara tänkte wow. Och då började jag affirmera olika saker. Det var liksom första vändpunkten i mitt liv som kom där, när jag insåg att jag hade levt i en rosa bubbla och jag hade varit gift och just skaffat bara det här yttre perfekta livet. Och när jag ser att wow, jag affirmerade en lägenhet mitt inne i city i Helsingborg och kliva ut, och jag började med en massageverksamhet och jag ville ha den här, och lägenheten den skulle vara högt i tak och stukatur och parkett och kakelugn och ett rum för mig, och alltså jag tog i och jag tänkte gud, för jag hade ju den här bristtankarna ändå att kan jag verkligen önska mig allt detta, är det för mig? Och detta kommer för att jag går rakt in i känslan av att ha det. Sen fanns det andra tillfällen när jag hade helt fokus på att inte ha det, men jag trodde att jag sände ut önskan med den rätta vibrationen, men jag sände ut med bristen av att inte ha det. Och här kommer väl då EQ-utbildningen eller EQ-behandlingarna in väldigt, väldigt bra, eller? Absolut. För då kommer vi till, vad är det som gör om jag ständigt har ett återkommande mönster av, jag ser att, ja men titta nu gör jag ju detta igen, och det hjälper inte, även om jag tänker, stå så här, gör så här, tänk den tanken, gör så blir det jättebra, och så hjälper det inte i alla fall. Och då finns det ju någonting som ligger lite djupare. Finns det ju verkligen, för mig är nämligen glädje och lekfullhet en väg in till våra hjärtan. Ja. Och då blir jag ju nyfiken här på, för glädje, det här magiska framgång på kost nämnde du tidigare idag. Och ni är fyra stycken kvinnor som, och det är inte vilka kvinnor som helst. Nej, det är klart. Det är Pamela von Sablar. Och det är Anna Hagård och det är Vivian Nyberg och så är det jag. Och det känns som att det här är en av mina drömmar som är förverkligade. Och vi startade vid det. Vi har haft 5 resor nu. Och det är någonting jag då verkligen har velat göra i flera år. Jag tänkte att tänk att få ta med människor. Och just att få uppleva, få bada och leva i skönhet. Att en vacker plats, en kraftfull energiplats som Kosse är. Bara njuta av lyx. Allting finns tillgängligt för det är all inclusive på en väldigt fin nivå. Att man bara får lov att vänja sitt system vid att vara i det här. Att jag inte behöver ta ställning till ständigt. Ska jag ta det här eller ska jag inte? Det finns ett överflöd. Jag brukar börja med efterrätterna ibland. Så, ja. Så hela den biten är helt underbar. Att du kan koppla från där. Och sen kan vi även... vi kan jobba djupt. Och vi har underbart. Vi har roligt. Där det är så mycket befriande glädje. Skratt och lekfullhet som får lov att komma fram och vara där. Om man bara ser hur människor lever och känner... Ja, men detta är ju sant. Detta är ju rätt. Det är ju så här jag vill leva. Det är ju så här. Detta vill jag in mer av mitt liv. Och vilka människor är det som följer med? Det är ju ändå 4 stycken kraftfulla gudinnor skulle jag ju säga. För jag vet vilka ni är. Följer män? Vågar män följa med? Ja. De blir fler och fler. Det är modiga män som vill vara och verka i den nya tiden. Helt fantastiskt. Och det är människor, vi har alltså allt från, tror den yngsta som vi har haft är 14 och den äldsta 74 någonting sånt tror jag. Och sen är det alltså ett spektra av
Jag skulle vilja säga att det är människor. Människor som vill fortsätta växa. Som vill vara levande i livet. Som vill någonting mer. Som inte vill vara offer. Och nu sist så vi var ett gäng i september. Och då var vi en drygt 30. Och där var väl 5 eller 6 män i olika åldrar med. Och bland annat var det en man, läkare. Som aldrig hade varit på någonting sånt här överhuvudtaget tidigare. Jag tror han, jag minns inte om det var han, men han hade en liten känsla av jag kanske lite yogaresa som jag ska på. Och se hur han bara blommar. Jag trodde inte det var möjligt att få uppleva så här mycket kärlek, så här mycket glädje. Ja, och det är ju, alltså för mig är det är den verkliga betalningen om vi säger så. Alltså helt ovärderligt att människor, ju fler människor som hittar hem till sig igen, desto bättre blir det i vår värld. Och hur tror du som patient det var att möta honom eftersom du sa att han var läkare efter er resa tillsammans? Ja, jag kan tänka mig att det måste varit helt underbart. Ja, för att när, jag menar, det vet vi ju alla när vi öppnar våra hjärtan. Jag menar, det händer ju grejer. Det händer ju, vi berör ju människor. När det är öppet här så når vi in. Och de flesta gångerna så har vi ju stängt och så tycker vi att vi är närvarande. Och sen så är vi inte det och så säger vi hej, ja, trevligt att träffas. Ja. Men när vi får ett äkta möte händer det ju någonting. Så jag är helt övertygad om att hans patienter och hans omgivning verkar stor skillnad. För ju gör de när de kommer hem. Och jag vet ju att ni har en resa till här och det är ju i maj år 2013. Den 17 till 25 maj. Om man nu bara känner så här, nej men vänta, jag vill faktiskt hänga med. Jag vet knappt vad det är, men jag vill med. Hur gör jag? Ja, det är väldigt enkelt. Ta kontakt med oss. Gå in på hemsidan eller bara sänd ett mejl eller slå en signal. Kika, du kan läsa mer på hemsidan humanpotential.se. Bara gå in där så finns det. Vi har gjort lite korta filmsnuttar också så man får en doft av det och tala med andra som har gått. Och, ja, många möjligheter. Hur många kan det vara? Ja, jag vet inte om det finns någon gräns. Gränslös. Jag är inte så mycket för gränser eller begränsningar. Jag tror inte att det är min uppgift. Jag tror att en del av min uppgift är precis det andra. Att öppna. Att öppna, för vi har så mycket gränser på hur saker och ting ska göras eller vad det ska. Och så vill vi sätta en form på det. För jag hade en kvinna som vill följa med som jag pratade med igår. Och då sa hon... hur många platser finns det kvar, sa hon. Och då frågade jag, hur många vill du ha? Nej, men en. Okej. Det finns till dig. Så. Och det är också den känslan av, finns det brist eller finns det, eller hur? Ja. Och då kommer ju frågan in så här, för det finns ju en del som tittar i sin plånbok och de skulle säkert till och med vilja åka med, men man vågar inte ens gå in på din hemsida för man vill inte veta vad det kostar. Hur funkar det? Ja, det här är ju också väldigt spännande. För om vad det handlar om, det är att känna i hjärtat. Och det handlar inte bara om den här kursen, utan det handlar om överhuvudtaget saker och ting när du vill göra någonting i ditt liv. Om du verkligen känner att nej men det här, jag känner det här känns rätt. Det liksom går i ditt system. Det här vill jag. Och när du tar det beslutet, även om du inte förstår riktigt hur det ska gå till. När du tar det beslutet så kommer det komma öppningar till dig. Men du behöver ta beslutet. För tänk om det är så här att det redan står och väntar möjligheter på hur det här kan lösa sig. Men så länge jag är helt fast i bara logiska, förnuftmässiga argument till varför det inte går, så är det det som kommer att fortsätta dyka upp i mitt liv. Så det kan vara så här.
det kan vara många olika saker som kan komma in. Helt plötsligt så finns det de här möjligheterna. Jag, så många gånger är jag med. Jag förstår inte hur det ska gå till. Där. Men bara känn. Och bara känn tillit till det kommer på något sätt. Och hur ofta hör jag inte så här. Ja, och helt plötsligt så var det 6 000 på mitt konto. Och det hade jag glömt, de pengarna som skulle komma. Så nu förstår jag att jag ska gå på den här kursen. Så. Och det finns alltid möjligheter till... Det finns möjligheter till delbetalningar. Alltså jag menar, det ligger egentligen inte på det ekonomiska planet fast vi upplever det många gånger. Ja, vi skulle ju kunna prata hur länge som helst om det här. Verkligen. Och jag blir så här, gud vad sugen jag blir på att åka med er. Bara för att få vara med er känner jag. Ja, vad ljuvligt jag hade. Ja, och vem vet Anna-Lena vad vi hittar för en kombination. Vi har ingen aning ännu, men när vi är öppna för... Eller hur? Just det, precis. Helt, ja. Och du, jag kommer tänka på en annan grej jag bara ska säga. För att det här med att hitta sin potential och sin styrka... Vi kommer ha en kurs här i slutet av november som bland annat ingår glödvandring. Mm. Och då kan man ju tänka, varför har man glödvandring? Det verkar väl helt tokigt. Ja, eller helt underbart. Beroende på vad det är man, hur man ser det. Och då finns det olika sätt att gå på. Man kan gå på från den här platsen i oss där vi är vana att skapa mod som har varit tidigare mer ifrån rädsla. Att bita ihop den här kampen och ansträngningen som jag pratade om i mitt förra liv. Eller att gå från kärlekens plats där du kommer i kontakt med din inre styrka. Och kommer i linje där. Och går från tillit. Rakt igenom och vet att du är oändlig. Att du kan göra vad du vill. Du kan gå på glödande kol när du lyssnar. Du kan också välja, för man kan gå flera gånger. Man går runt i en cirkel. Först förbereder vi på många sätt, men man går runt i en cirkel. Och då bestämmer man sig. Lyssnar man in när man står framme vid bädden. Ska jag gå denna gången? Här fladdrar det. Nej, ska jag inte. Här är lite läskigt. Nej. Ställer man sig igen. Nu är jag här. Nu går jag. Och att lära sig att lyssna från detta inre i oss och leda oss från den platsen. Det är då vi också skapar magi. För det är ju den som skapar ett liv som vi inte trodde var möjligt. När vi bara leder oss från den här platsen. Jag brukar säga så här. Ta fingret. Vi gör lite test här nu. Och det får ni också göra här nu. Så ska du bara peka på dig själv. Peka på dig själv. Ta och peka på dig själv. Spännande. Ja, och detta var ju väldigt spännande. Vad var det som gjorde att du valde det? Jag bara följde. Du bara följde. Vad fint. De flesta av oss, du valde ett finger här och ett finger här. Hela vägen upp dit. Den gillande kontakten. Ja. Helt uttänkt faktiskt. Just det, och det är det som är så fint. När vi brukar fråga folk när jag föreläser, peka på dig. Och var pekar 98% här? Då brukar jag säga, det är ingen som pekar här. Varför pekar ingen här? De flesta är vana att leva här uppe. Men vi vet, på det undermedvetna vet vi vem vi är. Ja, läckert. En fråga till här nu då. Mindfulness, CD-skivor och Mia. Hur skulle det kunna vara möjligt? Ja, och det var ju också väldigt roligt att du ställer det precis så. För hur skulle det kunna vara möjligt? Det har varit en av mina drömmar som jag började med då. Och det är ju säkert 30 år sedan, ja, för det var på den tiden... Jag hade en önskan när jag jobbade som massageterapeut att jag ville göra stress- och avslappningsband. Men det är så länge sedan så de hade kassettband. Har du också spelat in kassett? Nej, inte riktigt. Du har det? Ja.
lite charmigt när man tänker på det. Ja, men nu ja, precis. Ja, men då fanns det så pass mycket rädslor i mig. Så att när jag hade bokat, jag hade satt upp ett helt koncept på hur det här skulle gå till, ett manus och allt det. Jag hade bokat inspelningsstudio. Ena gången blev jag sjuk. Andra gången hände det någonting med bilen så det inte startade. Och tredje gången minns jag inte vad det var. Det var i alla fall så att jag satte stoppar i hjulet för mig själv. Det var precis de här propparna som jag talade om innan som liksom kom. Så nej, inte nu. Så det blev inte. Det var en dröm jag hade. Och när jag sen började med att meditera och ha meditationsgrupper, så kände jag att jag skulle väldigt gärna vilja nå djupare in. Och när jag möter människor, tar emot i privata samtal, så någonting som en gemensam nämnare är just det att vi verkligen behöver stärka både självkänslan men även själkänslan i oss. Att öka kärleken till oss själva. Och nu känner jag, nej, det börjar bli dags nu att göra det här och göra den meditationsskivan. Så jag gjorde en, började med att göra den här positiv meditation. Positiv meditation. Och då gjorde jag den för människor som inte har tid att meditera. För det var ju många av dem som kom till mig. Ja, men hur ska jag, för jag brukar säga så här, för jag har en önskan för människor och mänskligheten. Så är det att vi börjar meditera. Om alla mediterade en kvart om dagen, vi skulle se helt annorlunda ut. Möten med andra människor, det vet vi ju. När vi har återkopplat hit och från den platsen går ut och lever vår dag, vi får ett annat flöde, det blir lätt och människor kan komma till oss. Så jag gjorde den här, och jag gjorde den med en del är korta och en del är långa för människor som då inte har tid. Ja, och jag visste inte alls hur det här skulle gå till, för jag hade ingen aning, antagligen inte som du heller. Hur ska jag göra? Jag förstår inte ens en gång allt det här liksom, med allt detta, hur trycker man det? Och jag bara visste att jag skulle göra det. Samma som när vi talade om kurserna innan, att jag ville gå kursen, att jag känner, inte hur. Vår uppgift är att göra att. Och jag fick så mycket hjälp på vägen. Det betyder inte att jag kom rätt precis med en gång. När jag var på väg att producera den, nästan klar, så kommer den käpp i hjulet där med den jag hade samarbete med och startat, där det inte kändes riktigt rätt och riktigt bra. Hade jag gjort som jag tidigare gjort, så hade jag bara gjort så. Åh, oh, nej, skit. Det blev ingenting. Det var inte meningen att jag skulle göra någonting. Nej, men jag går väl hem då och lägger mig igen. Aha, intressant. Om jag väljer den andra vägen, hur kan jag vilka nya möjligheter öppnar sig nu när inte detta var här? Och då kommer jag på, vilket känns tokigt nu efteråt, att min kära bror Carl Johan var precis den jag behövde. Han är musiker och skriver ja, och då blev det ju hur enkelt som helst. Så sen bara liksom flöt det på. Då sa en av mina vänner, och den här hamnade ju på topplistorna och sålt fantastiskt sen den kom ut 2007. Så då var det en god vän, så sa han, ja Mia, alla vet utom du att man inte kan göra meditationsskivor. Aha, ja. Ja, för det finns ju redan så många. Och då är vi verkligen precis på det. Att, och det vet ju du. Jag menar, det finns ju många med självhypnos och med djuphypnos, men det finns ju inte dina. Du är ju unik. Och genom det, den kanalen som går genom dig, det sättet som du för ut det på, det betyder ju inte att du inte ska göra det. Så man ska följa, och det är det jag har gjort. Jag hade inte, hade du frågat mig för 10 eller 15 år sedan att du hade sagt att jag skulle göra och jag skulle skapa många meditationsskivor och fler på gång. Det är bland det roligaste jag vet att göra det här. Ja, det var också så härligt. Alltså det är så underbart. Då hade jag tänkt, okej,
Jaha, tänkte jag, hade jag bara tänkt, och hur ska det gå till då? Så att det är ju en väg in, en väldigt enkel väg in att ha ett extra stöd för människor i vardagen. Hur hittar jag balansen i mig så att jag kan ha den rätta kontakten med mig själv, bara finna lite stillhet, trycka på pausknappen eftersom det nästan alltid är på. Och du har minst 3 stycken skivor. Leva i nuet och glädje och skratt. Och glädje och skratt, ja. Ja, den här är ju en väldigt, som sagt, det säger sig av namnet glädje och skratt. Det är en väldigt rolig skiva. Jag måste ju lyssna, jag blir jättenyfiken. Eller man kanske inte behöver lyssna. Man bara känna energi. Den är upplyftande och självstärkande. Den har affirmationer med musik. Många lyssnar på den här i bilen för det ger en riktigt bra start på morgonen. Det här är en bra början och alltså man går rakt in i den energin. Man kan även stå och göra det. Det har låtar. Jag har skrivit en låt i den här som heter Ny början, vilket jag aldrig har gjort innan. Jag har ingen aning om att jag ens en gång gjorde det när jag gjorde det. Jag trodde bara att jag skrev intentionen till min bror hur jag ville att han skulle skriva en låt och vad energin skulle vara i den. Sen ringer han mig så säger, men jag behöver väl inte skriva den, du har ju redan skrivit den. Va? Har jag? Ja. Så sen är där något så galet som massor med skratt. Massor med smittande, glädjefulla och befriande skratt. Vi var 20 pers inne i en studio i 3 timmar som skrattade. Det är allt från babyskratt till äldre manskratt runt 70. Ungdomsskratt och just därför som vi skrattar så mindre och mindre och vi behöver ha hjälp med den här energin, för när vi skrattar så stärker vi immunförsvaret, allting blir bättre. Så därför så skapar jag den här för människor som är ensamma och som kanske inte har just det här med glädjen och skrattet i livet. Så skratten där är oerhört smittande. Alla de här skivorna kan man ju få tag i någonstans. Får man dem, var får man tag i dem? Ja, de kan man köpa via nätet på Human Potential. Jag har en webbshop där. Du kan köpa dem. Du kan köpa dem på Vattumannens bokhandel och du kan köpa dem på Adlibris och på Bokia. Och de finns på biblioteket. Många möjligheter. Så att du är lättillgänglig helt enkelt. Ja, det som är skapat på CD-skivorna är absolut lättillgängligt. Mm. Ja, Mia, jag bara säger så här. Vi skulle kunna sitta i flera timmar, flera veckor. Och det kommer vi inte göra den här gången. Men verkligen tack så hemskt mycket för att vi fick träffa varandra. Och att de som tittar får träffa dig. Underbar kvinna och man kan inte bli annat än riktigt förälskad faktiskt. Eldkvinna. Tack, tack fina Malena. Jättegott. Tack för att ni lyssnade. Hej då.